Tack, herr talman. Låt mig inleda med att gratulera Europeiska unionen till Horizon 2020. Vi har här ett utomordentligt gott program. Det är allmänt känt att medlemsländerna satsar på forskning och utveckling, men det är också känt att de länder som satsar mest klarar sig snabbare ut ur den ekonomiska krisen. Det gäller nu och det har gällt i historien. Det här programmet fungerar som en hävstång för det nationella programmet för forskning och utveckling. Men för att uppnå bästa möjliga resultat måste det finnas en balans mellan tillämpad forskning och grundforskning. Men det är också viktigt att det finns en fungerande samhällelig struktur kring grundforskningen och den tillämpade forskningen. I diskussionen kring innovationer talar man därför om absorberingsförmågan, det vill säga företagens och samhällens förmåga att inse värde i nya innovationer och att inse värde i den vetenskapliga informationsström som går. Det här återkommer vi enbart tillsammans, inte med nationellt begränsad politisk verksamhet. Tack så mycket.